finns bakfjäder kommer man hitta en märk och hyra där. Där man kan då lägga upp bra med sand och grusa. Alltså sju. Bra. Och så tittar du hit också. Längre ner. Men det är ju bara så jag menar. Speciellt den här osensviken då som går ihop och knappt med vatten kommer in och 250 stiger. Och så landhöjningen på det. Ja, men, Man ser så from ut. Ja. Nu kan jag prata med henne. Du ser, hon har varit lite känd. Eller det är till och från det här. Hon äter för mycket. Ksks.